i Malmö och Helsingborg. Det är bättre här då. Nej, men jag lärde mig annorlunda. Det är snett lagt där kanske. Sen så lärde jag mig där och såg det mot Everest. Lotse och kanske Tjonga, de är tyvärr tuffa. Fyra. Hej Gunilla! Fyra av de fem högsta topparna i världen. Det var ganska mycket. Vi har ju kärnan här uppe. Vi är Nej, jag ska ta det imorgon. Kul att trappa in på Malmö. Du har varit helt svårt tidigare också. Ja, jag var här tidigare. Sprungit någonting här? Ja, det sprang jag upp faktiskt. Det har jag inte gjort. Men möjligtvis, det kommer imorgon här. Ja, just det. Jag har hört talas om det. Jag tänkte på det här, det är snart dörrar på kontor. Ja. Vi stänger fredag klockan 12. Söndag. Så det var det då. Ja. Så jag håller på att lägga runt hela vägen och sådär. Vi är här dygnet runt. Kan man springa dygnet runt också? Vi har uppe tid. Halv åtta på morgonen till åtta på kvällen. Okej, okay, okej. Okay. Så att, absolut. Nu är lite sugen på den här natten. Hur många elektriker kommer att springa? Har du någon aning? Nej, vi började räkna på det för två dagar sedan, men vi, det tog stopp. Men efter idag kommer du snabbt kunna göra en räkning på det. Anders Elkan kommer. Kommer han att springa en mala preliminärt? Vilken dag kommer han? På lördag, runt 11:30. Det är tanken. Det är klart efter han skulle hålla lite lägre tempo. Runt 2.45 och 2.50 sa han skulle springa. Jag sa det, det är väl ungefär vad jag gör. Mitt i natten kanske någon annan vecka. Nej, han är jag ska hälsa på min Kenneth, tusen tack. Fantastiskt, jag är jätteglad.